Alltså, jag menar, köp en kamera. Det är kul att det är mycket, mycket våld. Ja. Mera vilja såg du ut som alla. Vi har ju förlorat i flera år, så då måste vi... Ja, då måste vi vända det här. Exakt. Här får året vann vi ganska mycket också. Men alla andra år. Adam! Bra, Axel! Rostol! Kom igen nu, Riksdagen! Adam och Rostol, kom igen nu! Kom igen! Det
Bra David! Bra spel Eriksson! Ja, jättefint! Den söder här på den här lilla planen här. Ja, kur, kur! Kur ut i den, sen du fär! Åh, i kur! Åh, i kur! Backa, backa! Vänd rygg! Axel, vänd om! Vänd om! Titta när de passar. Det där Achilles här, de bara skickar iväg bollen. Ja, precis. Bra Love! Yeah.
Kasta den på våren då! Ja! Kör! Hela! Råda! Ja, Fransson! Inte många meter, men de är tunga och flesta. Ja, ja, ja. Ja, vänd om, vänd om! Häng på då! Bra, Pira! Jättebra! Ska jag trycka på spel också här? Är bra. Kör dig, Leono! Bra, Emiliano! Bra! Jättefint. Härligt. Ja, här är bra. Ja, de spelar jättefint ihop ju. Riktigt, riktigt bra. Henrik fick på en bra tackling där. Snyggt, Henrik! Bra spelar runt laget här, ordentligt. Bra, Emiliano! Rakt sig!
Ja, den sliter riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Riktigt bra spelare. Alla går in och tar tacklingar. Fantastiskt fint. Kontrollerar ju hela spelet. Ja, det... Enköping kör på att vara på höft. Ja, men det är... Ja. Bra, Love! Bra, Axel! Bra, Dan! Bra, Erikslund! Kör, David! Skitbra grabbar! Bra, Axel! Bra, Axel! Fram och pass. Då blir det så här. Erikslund har mycket, mycket mer jävla än man vill. Det märker så klart att det är första matchen och punkterar det. De ville mycket mer. Tid. Ja. Det
Friidrottare, så det sitter i. Tillhör det Hässelbys första lag. Så det var ju bra. Bra sprint. Ja. Ja. Det kan ju inte vara så. Tack för press, presssamtalen. Ja. Det är roligt att det lag visar upp så jävla moral. Ja, det är... Det är jag tror vi, ja men vi körde ju Sevens med bara 7 spelare i Vänersborg och vann mot er också. Så att jag tror att det har peppat dem. Ja, det är det. Det är klart, klart att, sen har vi en Sevens-tränare som kör med oss. Och det hjälper ju till såklart. Ja, tack.